Ja, välkomna till seminariet Det tysta samhället, hur vi gör skillnad i områden där kriminalitet och rädsla styr. Nu har vi precis sett det, vi har hört talas om det. Det handlar om stenkastning mot polis och ambulans, om uppgörelser med skottlossning mitt på ljusan dagen, knarkaffärer mitt på torget, om människor som vägrar eller inte vågar vittna, om affärsidkare som slår igen. Kort sagt om områden där kriminella styr och där rädsla och misstro breder ut sig. Om detta ska vi tala, och det vi såg nyss var ju tre olika situationer, men något som tydligen har blivit vardag för många. Nejma Shaouch heter jag, och vid min sida har jag ett antal experter på detta område. Vi ska prata om det tysta samhället. Först har jag Ansa Hagström, chefsanalytiker på Säkerhetspolisen. Sen har vi Carl Hedin, verksamhetsskyddschef på Ekobrottsmyndigheten. Och så Henrik Olin, vice chefsåklagare Eskilstuna, Åklagarmyndigheten. Karin Svanberg som är enhetschef på Brottsförebyggande rådet. Och så Ulf Johansson, regionchef i Stockholm. Jag ska också säga att det här seminariet sänds live. Det streamas just i detta nu, och det kan man se åtminstone på Brottsförebyggande rådets hemsida. Kanske också på Åklagarmyndighetens, jag är lite osäker. Och sen kan ni gå in och titta på det i efterhand. Ja, det här som vi såg nu, det var ju Ulf tänkte jag vända mig till i först här. Alltså det här som vi såg nu, det var ju så långt ifrån tystnad man kan komma. Ja, de här filmsnuttarna visar ju, beskriver egentligen hur en del av polisvardagen ser ut i de här, i några av våra förorter i Stockholm bland annat då. Naturligtvis helt oacceptabelt för de som bor och vistas där, och också för personal från olika samhällsinstitutioner. Hur påverkar det här just din personal, alltså att möta det här? För det här har jag förstått är vardag för de som bor där, för de som arbetar där. Ja, det är en stor del av vardagen, och det är klart att det blir stora påfrestningar på personalen. Och utifrån det så tittar vi på hur vi kan gå vidare nu. Vi återkommer till det. Hur känner de sig när de ska in och jobba? Ja, jag har varit med själv ute och känt på det här, och det är klart att det är både rädsla och men också en frustration, men också en beslutsamhet att det är viktigt att göra någonting åt det här. Mm. Okej, och det kommer vi att prata mer om. Jag tänkte faktiskt vända mig till Säkerhetspolisen här. Om man nu, vi pratar om det tysta samhället, och jag skulle gärna vilja att ni utifrån era olika så att säga, perspektiv kommer in på vad det här betyder. Det här som är ett exempel ur Sveriges vardag då. Kan man tala om att kriminella gäng har tagit över och styr det här samhället, vilket i sin tur naturligtvis kan påverka demokratin? Ja, men absolut. Kriminella gängen för vår del handlar ju om extremistmiljöerna i första hand. I någon mån är det ju organiserade kriminella det också. Säkerhetspolisens uppdrag handlar ju om rikets säkerhet, om att motverka och förebygga terrorattentat. Och det har ju varit ett stort fokus här i Almedalen, inte minst på tidigare seminarier idag. Det finns en annan del av de här extremistmiljöernas verksamhet också, som inte är det här högljudda attentatshotet. Utan de här aktörerna som vill förändra samhället, som har en målsättning att få ett annat styrelseskick, oavsett om vi pratar om religiöst motiverade aktörer eller politiskt motiverade, så verkar ju de också för att förändra människors beteende. Tysta politiker, myndighetsföreträdare, journalister. Och här använder man ju då, man anspelar på den upplevda hotbilden snarare än attentatsavsikter alla gånger. Och det här leder också ibland till självcensur, till att myndighetspersoner inte vågar ta vissa ärenden, driva vissa frågor. Politiker som väljer att avstå sitt engagemang och så vidare. Alltså, hur stort problem är det? Just nu när vi tittar på de aktörer som Säkerhetspolisen intresserar sig för, det vill säga våldsbejakande islamistiska miljön, den autonoma miljön och vitmaktmiljön, så är det kanske inte ett stort problem i så mått då att någon av dem har förmåga att ändra samhälls
skicket att göra det man har avsikt att göra, det vill säga förändra samhällsordningen. Men det upplevda hotet, att människor, politiker, myndighetsföreträdare vittnar om att man tänker sig för flera gånger, inte vågar ta ett visst ärende, i förlängningen är det otroligt allvarligt. Går vidare till Carl. Du jobbar ju på Ekobrottsmyndigheten, men du ingår också i den sammanslutning som arbetar mot den grova organiserade brottsligheten, så kallad GOB kallas det, va, förkortningen. Du, Ansa var inne på det, det påverkar andra, det som sker. Det finns något som kallas för otillåten påverkan, och jag vet att du har den definitionen på detta. För det är inget direkt brottsligt. Ja, alltså begreppet otillåten påverkan innehåller både fenomen som är direkt brottsliga, men också saker som inte är det. Man brukar i otillåten påverkan begreppet inkludera trakasserier, hot, våld, skadegörelse och korruption. Och på den här första delen, om man säger trakasseridelen, så kan ju vara väldigt subtila saker som jag aldrig kommer kunna få någon effekt av en polisanmälan. Om du säger att min sambo har en ny fin bil och du och jag har en myndighetsutövar klientrelation och du säger det på ett sätt som gör att jag blir omskakad. Varför vet du vad min sambo har för bil och vad vill du med det? Och så vidare. Det är ett sätt att påverka på ett sätt som är oerhört svårt att komma åt rättsligt. Och som säkerhetsföreträdare i rättsväsendet, för vi har ett samverkansorgan kan man säga, där 12 myndigheters säkerhetschefer träffas regelbundet och diskuterar den här typen vilka av frågor. Vilka är det? Alltså, du behöver inte rabbla alla. De rättskedjan kan det man nästan ana. Det är hela rättskedjan, det är Arbetsförmedlingen, Försäkringskassan, Migrationsverket och så vidare. Och vi har jobbat under en ganska lång tid nu, sedan 2009. Mot den grova organiserade brottsligheten, GOB-satsningen som du talade om. Mm. Och där har vi jobbat med otillåten påverkan som ett fenomen och hur man kan kontra den. Okej, och hur, alltså kan man säga någonting? Hur, alltså, ni jobbar i det tysta, så att säga. Det är ingenting som märks? Eller? Säkerhetsföreträdarna? Nej, vi försöker nog märkas, vill jag säga, ute ibland på våra myndigheter och implementera olika åtgärder och så vidare för att förebygga otillåten påverkan, att skapa en större robusthet, så att säga, en bottenplatta som tål lite tryck, men också ha rutiner för att kunna kliva in när någon har blivit utsatt eller hotad. Jag ska få berätta mer om detta. Henrik Olin, vice chefsåklagare då, Eskilstuna. Även ni kan man säga, alltså Eskilstuna, man tycker, ja men Eskilstuna, det är ju på landet. Är det någon som är från Eskilstuna förresten? Det är ingen som vill ge sig till känna här, i alla fall inte som jag såg. Men man tycker att det är lite grann vid sidan om de stora allfartsvägarna. Men ni har samma slags problematik där också. Det har vi, absolut. Alltså den här typen av utanförskapsområden som ju oftast nämns i samma andetag som man kanske nämner storstadsregionerna finns ju i orter som Eskilstuna i allra högsta grad. Jag skulle vilja lite också vrida på steken utifrån mitt perspektiv som operativ åklagare, så är kanske min syn på det tysta samhället inte riktigt det som vi ser på den här filmen till exempel och det rätt liksom, polisoperativa ute på fältet. Min vardag som åklagare när det gäller det tysta samhället, det är ju brott som begås i offentlig miljö ute på ett torg, massor med människor omkring, ingen ser någonting. Ingen kanske anmäler någonting. Samtal med vittnen som är rädda, samtal med målsäganden som är rädda, undrar vad de kan få för typ av stöd och backning vid en eventuell rättegång. Alltså vi kan ju konstatera att det har hänt jättemycket inom bevissäkringsområdet. Det finns massa teknisk bevisning vi som åklagare har tillgång till. Men för att vi ska bedriva vår verksamhet så kokar det fortfarande ner till att det viktigaste formen av bevisning, det är de utsagor som folk lämnar i domstol. Alltså, hur frustrerande är det att jobba som åklagare? Ja, men det är ganska frustrerande när man känner att alltså det är uppenbart att det finns folk som sitter på relevant information i en förundersökning, men som de av en eller annan anledning inte vill lämna vidare till polis och åklagare. Finns det något medel där överhuvudtaget för att kunna påverka så att det blir någon, ja, att man känner tillit till dig? Jag tror att i alla fall har jag reflekterat över det, att jag tror att
de enskilda samtalen mellan mig som åklagare och de här vittnena eller föräldrar till vittnen och de samtal som sker och kontakter som sker med enskilda polismän är jätteviktiga. Mm. Där man försöker hjälpa dem med att se den större bilden i det här och på något sätt faktiskt ytterst demokratifrågan i det här. Okej, nu är din son vittne. Nästa gång är det kanske han som har blivit misshandlad. Tänk om ingen har sett något då, fast alla kompisar står omkring. Den där typen av... Det funkar ju naturligtvis inte varje gång. Nej. Men ibland kanske det gör det och förhoppningsvis väcker en tanke hos de här inblandade. Ska det här kallas för tillåten påverkan, eller? Ja, kanske man kan säga. Mm, okej. Ni gör väl vad ni kan där. Så tänkte jag fråga Karin då från Brottsförebyggande rådet. Ni studerar ju det här fenomenet, vad som sker ute i på olika håll, på ett lokalt plan naturligtvis också. Ni har kartlagt Sofielund i Malmö till exempel. Vad händer utifrån ett medborgarperspektiv? Har ni kunnat se någonting? Vad händer när det blir slummigt, när det förfaller och kriminaliteten är synlig? Det riskerar ju att bli en ond spiral. Om man utgår från kriminologisk teori och så finns det ju det som säger att om ett område förslummas så liksom bygger det på och så blir det en ond spiral och så. Vi har givit bidrag till att studera lokala områden som Sofielund till exempel och även områden i Göteborg. Men vi håller också på själva med en studie av hur det ser ut i de utsatta områdena. Jag vill inte riktigt föregå den och säga hur det är så att säga. Men en sak som jag verkligen vill trycka på, det är att det ser inte likadant ut. Jag vill inte att människor här går ifrån det här seminariet och tänker att utsatta områden där råder en tystnadskultur. Mm. För att det är inte alls säkert att det gör det. Och det kan mycket väl råda en tystnadskultur i områden som vi inte direkt tänker på när vi pratar om utsatta områden heller. Så det jag skulle vilja trycka på är att det här måste man titta på i alla de lokala områden som man jobbar i. Vad handlar det om? Handlar kanske tystnadskultur om det som du nämner, att man inte har förtroende och vill inte prata med rättsväsendet? Eller är det ett våldskapital som råder som man är främst rädd för? Så att man måste verkligen kunna sitt område för att kunna arbeta med det. Och det är väldigt farligt att generalisera och säga att alla utsatta områden har den här problematiken, för då kanske vi spär på en tystnadskultur. Precis vad jag tänkte fråga. Är det så att vi egentligen sprider en felaktig bild och gör den till en sanning som inte stämmer? Det finns ju en sån risk, absolut. Mm. Jaha, men nu blev jag naturligtvis nyfiken då. Ni håller på med någonting, men alltså, kan du berätta lite? Ni håller på att titta, och vad är det ni tittar på specifikt då, som man ändå kan få veta? Och kan du hålla micken lite närmare? Ja, jag kan hålla micken lite närmare. Tyvärr kan jag inte berätta så jättemycket om den studien. Den är i sin linda. Vi jobbar ju på flera håll, både med stöd till, som jag sa, till exempel till Sofielund lokalt, men vi jobbar också med att ta fram vilka verkningsfulla metoder som man kan arbeta med i socialt utsatta områden. Det är också som är färdigt i höst, så det kan jag inte heller säga någonting om än. Men jag hoppas verkligen att hela det här paketet som Brå håller på med kommer att leda till någonting som kan bidra till de frågor som man har lokalt. För att jag tycker inte att en nationell myndighet ska komma och säga hur man ska göra. Det ska komma underifrån. Frågorna ska komma underifrån. Det här vill vi ha hjälp med och vi vill hjälpa till att ge svar på de frågorna. Ja. Alltså det här med underifrån, det kan vi också uppehålla oss vid om en stund. Alltså jag tänkte gå vidare till Ulf då. Som av en händelse har ni börjat med en... Ni kallade det för Operation Mareld. Vet du vad Mareld betyder? Ja, jag tror att det är någon sorts havsalge som lyser i mörkret. Och det exakt, är självlysande plankton. Jag var tvungen att kolla upp det. Det vill säga ett ljus i mörkret således, skulle man kunna säga. Operation Mareld, detta i och för sig, nu är vi lite lokalpatrioter, det handlar om Stockholm. Ja. Mm. Man kan väl säga så här, vi har ju jobbat mot den här problematiken i de här förorterna under många år och jag tycker vi har gjort det. Du får också hålla micken här. Jag tycker vi har gjort det under många år och vi har gjort det bra tillsammans med våra samverkansparter. Vi har Södertälje där vi har låst in ett antal individer under lång tid, Botkyrka, vi har gjort det i Tensta-Rinkeby.
Vi kan ju konstatera när vi ser de här bilderna här att det här är inte tillräckligt. Vi måste göra mer, och det är då Mareds initiativet, och det innebär att vi nu går fram med rekrytering av 200-300 poliser och civila då, för att komma till rätta med den problematik som då finns i de här områdena. Du, alltså, jag har ju sett det där att ni är ute och försöker locka 200-300 poliser. Alltså, för mig låter 200-300 inte speciellt mycket. Ja, det är ju inte så att vi är nakna innan, utan vi har ju ett antal poliser i de här områdena innan. Så att det här blir ju en ren förstärkning, och det är också en förstärkningssiffra som jag har tagit fram tillsammans med våra lokalpolisområden. Vad behöver ni för att fixa den här uppgiften på ett rimligt sätt över tid, kan man säga? Så det är rent, vad ska man säga, mansmässigt en satsning. Man ska ha mer poliser. Ja, mer poliser, mer civila. För det första är yttre tjänst för att säkerställa ordning och säkerhet och tryggheten i området. Vi har otrygga centrumanläggningar, vi har öppen narkotikaförsäljning. Vi måste kunna vara närvarande över tid, och det är en viktig del i det här. För att sen kunna gå på med samverkan och mot den grova brottsligheten ytterligare mot vad vi gör idag. Det är liksom tanken. Jag tänkte på, vid ett annat seminarium tidigare den här veckan, så var det en ungdom från Fryshuset i Göteborg som beklagade sig över. Han sa att där hade man gjort en satsning, man hade äntligen fått dit poliser, lyckats med kontaktskapande, sen försvann de. Alltså, och det var inte så att de försvann för att de blev uppsagda eller något sånt där, utan de vill inte jobba kvar där. Ja, uthålligheten och närvaro över tid är ju otroligt viktigt, och det har väl polisen också haft problem över tid när prioriteringar har kommit mot annat, till exempel terror, migration och sådär. Men tanken med det här är att vi förstärker den ordinarie organisationen med den här personalen för att kunna hålla det här. Sen kräver det att vi blir fler poliser också för att kunna upprätthålla det här över tid, och det finns också sådana äskanden från rikspolischefen till politikerna. Ja, det har vi hört. Han hörs ju lite då och då, den gode polischefen. Men vad är det ni vill å? Alltså, vad är liksom arbetssättet? Jag menar, det du talar om ramarna nu, men hur ska man jobba? Nej, men en viktig del blir ju närvaron i de utsatta centrumanläggningarna. Synas, verka, kontaktskapande med ungdomar, men också ordningshållning. Vi måste säkerställa ordningsläget som vi såg på de här delarna. Det är ju en viktig bit. Den andra delen är att då gå vidare med den grova brottsligheten och jobba mot den i spaningsform, utredningsform och annat. Och sen inte minst då samverkan med övriga samhället. Vi har polis, kommun, näringsliv och övriga samhällsaktörer. Det är ju en viktig bit framöver. Och också satsningarna tycker jag i de här områdena med bostäder, arbeten och skola inte minst också. Så det är ett stort paket som måste till, och polisen kan naturligtvis inte vara ensam i det. Precis, den här samverkan med andra aktörer. Är det någon här som vill ta vid? Jag vet att Karin säkert brinner av lusta här att göra det. Ja. Ett medel som man ju har för att motverka det här med att jobba utifrån en generalisering av hur det fungerar i de här förorterna är ju att man grundar sitt arbete på ordentlig kunskap om området. Mm. Och då krävs det ju samverkan, för att polisen kan inte själv bara anta utifrån sin kunskap hur det ser ut i området. Man måste ju ta in den kunskapen från omgivande samhället. Det var precis det jag menar med att det måste ju komma från det lokala området, den här kunskapen om vilka typer av fenomen det är man ska förebygga. Så det är kanske lite tråkigt att man inte kan flytta exakt samma insats från ett område till ett annat och bara tänka att det ska fungera, men man måste faktiskt. Det här är liksom de grundläggande förutsättningarna som måste finnas, att man kan någonting. Och polisen kan inte själv, kommunen kan inte själv, näringslivet kan inte själv, utan man måste jobba ihop. Alltså jag är lite grann ute efter konkreta exempel. Hur jobbar man, alltså, som ni säger då, i alla fall ni två där, att det ska komma underifrån och man måste ha med? Alltså hur bär man sig åt? Nej, men det är ju som... Försvann den nu, eller? Nej, nu är du tillbaks. Det är ju som Karin säger, det viktiga är ju att man sätter en lokal problembild tillsammans. Tillsammans med... Ja, tillsammans med samhället där man verkar. Ja. Polis, kommun, medborgare, näringsliv. Ja, det var det jag ville efter. En gemensam problembild. Ja. Och därefter, vilka åtgärder ska vi vidta i vilken ordning konkret? Så kan man säga att det går till.
Och då är ju den lokala problembilden det viktigaste egentligen. Sen tror jag vi har alldeles utmärkta exempel från Södertälje, Botkyrka, Tensta, Rinkeby som vi kan använda metodiken i andra områden, och det är en stor fördel. Men håller du med Karin där att man inte ska generalisera, utan för du säger att man använder metodiken, men tillämpar ni liksom samma... Ja, det måste designas för varje område. Det är helt klart. Det är så alltså samarbetar ni? Alltså tar ni intrycket av det Brå gör? Absolut. Det är en av våra närmaste aktörer. Vi står väldigt nära varandra. Jag ska bara kolla. Så att... Ja, det är bra. Ja, du ville säga någonting. Ja, jag tycker också, nu talar jag lite egen sak såklart som åklagare, och åklagarmyndighetens uppdrag är ju kanske lite mer begränsat än till exempel, inte bara kanske, det är ganska mycket mer begränsat än polisens till exempel. Men jag tror att det var någon närpolischef från Rinkeby här på seminariet i morse som pratade också om att en viktig preventiv åtgärd är att se till att brott som begås i den här typen av områden beivras och lagförs. Och där kommer ju allra högsta grad åklagare in i bilden. Jag tror att det skickar en jätteviktig signal att vi jobbar och gör vad vi kan för att lagföra brott i de här områdena. Och det är ju vissa problem knutet till det såklart. Men alltså, menar du att man bortser ifrån det som sker där? Eller vad är det du säger egentligen, att det ska lagföras? Menar du att man tittar mellan fingrarna på det? Nej, men man kanske, om man har en motvillig målsägande eller motvilliga vittnen, då kräver det lite mer... det är en större utmaning än att lagföra ett brott som begås där den som har utsatts för brott gärna berättar om det här. Vi måste tänka på, vad har vi för... Jag kan ta ett exempel. Jag hade för några år sedan ett ärende med en krogägare som blev utpressad, som berättade ganska öppet om det här, som fick skydd från polisen, och där de här personerna som i allra högsta grad var livsstilskriminella dömdes för utpressning bland annat. Det var rätt mycket annan brottslighet också. Det krävdes ju jättemycket stöd och hjälp från inte bara så att säga den rena förundersökningsapparaten, utan från personskydd, alltså stödåtgärder från polisens brottsofferstöd. Var det lätt att få till? Nej, det är inte lätt. Och det är också väldigt svårt för den som ska få den här hjälpen. Det gäller att göra det klart för dem från början. För ibland handlar det ju kanske om att man måste dra ett streck och kliva vidare och kliva ifrån sitt gamla liv, sina gamla kontakter. Det är en jätteutmaning att kunna genomföra det där. Och jag tror att man ska ha väldigt respekt för de här personerna som ändå väljer att berätta. Och som en lite negativ avslutning på den här historien så fick jag reda på sen något år senare att då hade hans restaurang brunnit igen. Så man ska minnas att det är reella hot som de här personerna utsätts för, och det gäller att samhället liksom tar om hand de här personerna. Ja, jag tänkte faktiskt läsa upp bara några punkter eftersom jag tror vi har lite tid i det, där en polisområdeschef, jag har med hans samtycke ska jag säga fått ta det, han gjorde en liten lista över just den här otillåtna påverkan i ett område, och han pratar om att bostadsbolag som väljer att inte säga upp och vräka personer på grund av rädsla för hot och repressalier, marktjänstarbetare som klipper gräs som gör fint i området blir utsatta för stenkastning, lärare som inte vågar anmäla våld mot dem själva och mellan elever, vilket låter ju ännu värre, höll jag på att säga, lika illa på grund av rädsla också för repressalier, och så de här handlarna som slår igen sin verksamhet, som ger upp för att kriminella bara går in och tar åt sig eller plockar åt sig varor, eller den här pizzaägaren som inte vågar köra ut kriminella som gör upp drogaffärer inne hos hem då. Alltså det här kan ju få långtgående konsekvenser just på det som ni är inne på. Jag ser Ulf, du verkar vara på språng där. Nej, men som sägs här så är ju förtroendefrågan otroligt viktig. Just att vi håller fanan otroligt högt i de här ärendena. Vi har ju, när det gäller grova brott och brottsutredningar så tar det ju enormt mycket kraft för oss. Skjutningarna ökar. Men vi är fast övertygade i varje utredning här att göra så mycket vi kan just för att få det här förtroendet och skapa det långsiktiga då förtroendet i samhället och visa att det händer saker.
Annars kommer vi att få, och vi har sett det också, vi kommer att få bensinmacksföreståndare som istället för att ringa polisen ringer till någon som kan hjälpa dem och gör det på 5 minuter och se till att det fixar sig. Och det vill vi inte se, va? Och då är den här förtroendefrågan otroligt viktig framåt. Det är ju alltid som sagt farligt att slänga ur sig sådana här saker. För jag börjar ju direkt undra hur vanligt förekommande är det just detta? Vad säger du, Ansa? Har ni någon bild av hur många är det som använder andra till hjälp för att lösa problem? Så att hur många är det som gör det har jag naturligtvis ingen bild av. Men jag håller med om att det är ju en förtroendefråga. Ja. Att människor upplever att det är bättre att ta saken i egna händer än att ringa till polis. Att anmäla brotten är ju oerhört allvarligt. Det gör ju det väldigt, väldigt svårt för rättsväsendet att alls agera. Och lämnar man då, ursäkta uttrycket, men området fritt för den typen av parallella samhällen så skadas ju vår demokrati i grunden. Här handlar det precis som vi hör här. Det är uthålligheten, tilltron, tilliten och försöka få människor att faktiskt anmäla brott. Det handlar ju inte om att polisen inte skulle utreda de brott man har kännedom om utan att faktiskt få öka anmälningsbenägenheten helt enkelt. Öka vår kunskap om den brottslighet som faktiskt begås. Hur är det? Nu är jag inte så helt bevandrad när det gäller säkerhetspolisens mandat så att säga. Men kan ni erbjuda personskydd? Gör ni det? Utan det är polisens sak. Vårt uppdrag när det gäller personskyddet handlar om centrala statsledningen. Ja, just det. Man måste vara lite viktigare än någon annan för att... Men det där tänker jag också, förlåt att jag... Ja. Men jag skulle vilja ta tillfället. Det finns ju någon slags föreställning om att det är finare och bättre om det är säkerhetspolisen som har uppdraget. Så är det inte. Säkerhetspolisen och polismyndigheten är... precis lika bra. Vi har två olika uppdrag, två olika mandat. Det ena är inte bättre eller sämre än det andra. Nu var det både Karin och Ulf. Ska vi ta damerna först? Ja, jag tänkte bara göra ett litet inflik här på det här med legitimitet eller förtroende för polisen och i sådana här områden som ju måste börja, som inte liksom måste skapas när det redan är något som har hänt, utan det måste ju hela tiden pågå ett sådant förtroendeskapande arbete. Och då finns det forskning som säger hur man ska jobba för att polisen ska uppfattas som legitim. Och då är det viktigt att medborgaren görs delaktig i de processer att man får göra sin röst hörd helt enkelt när det ska fattas beslut. Man behöver också uppfatta att polisen förhåller sig neutralt och opartiskt i samband med ett beslutsfattande. Och att man visar respektfullt bemötande och respekterar individers integritet genom hela processen. Och att man får förklarat för sig eller att motiven för beslut uppfattas som trovärdiga hela tiden. Och det här, alla de här sakerna är ju extra utmanande i områden där man kanske inte har samma språkbakgrund och man måste liksom... Så jag tror att polisen har och andra myndigheter också för den delen, jätteviktigt uppdrag att hela tiden förklara sitt agerande. Förklara tydligt och klart varför beslut görs och så. Jag förstår att i akuta situationer det är inte alltid det lätta, men om man gör det när det inte är akuta situationer så har man ju liksom väldigt mycket, då har man ju satt in på förtroendekontot så att säga. Det är ju lätt att bli hemmablind och jobba på och glömma bort den här informations, vad ska man säga, vikten av att ge den informationen. Ulf? Nej, du frågade hur vanligt det är att man tar hand om de här sakerna själv. Och tittar man på ett exempel då, så kan man säga att Tensta Rinkeby har ungefär 500 grovt kriminella. När vi får en skjutning i ett sådant område, två knän till exempel på en ung man som är skjutna, då kan vi ju se att man har ingen lust att säga någonting i princip. Alltså det är nästan så att man förnekar skotten och det skulle möjligtvis kunna vara någon form av vådaskott. Men det vanligaste är att man inte säger någonting. Och där får vi ju naturligtvis en stor problematik när vi ska utreda det. Vi får också vedergällningsdelar som vi måste ta hand om. Och det är ju ett tydligt tecken på att man vill inte ha med polisen att göra, utan man tar hand om det själva. Och det är en utveckling som den eskalerar och drabbar ju också övriga samhället i form av otrygghet och sådär. Alltså, det är ju svårt kanske att vikta det här, men alltså, är det värre med just de som håller
som inte ens så att säga låtsas om att det har hänt? Eller vad är värst så att säga, eller att det sker? Ja, alltså det blir ju väldigt svårt för rättsapparaten att komma nära när man inte ens vill säga någonting. Alltså. Och när omgivningen också är rädd för att berätta om vad som har skett. Va? Och därför är ju vår närvaro i grunden och i vardagen så pass viktig. Så vi har de här kontakterna där vi får informationen och kan börja vrida och vända på det här. Och då betyder det att det försiggår väldigt mycket som man inte ens, ja, ens har en aning om, antar jag. Carl, för att gå tillbaka lite grann till de myndigheter, de här 12 som i den här grupperingen som du är med i. Alltså, jag kan tänka mig att även tjänstemän blir utsatta för hot eller ja, subtila kanske påverkan och så. Det är väl någonting som ni också måste jobba med? Absolut, det händer ju dagligen. Dagligen? Absolut. Alltså nu kan jag säga att jag så att säga, företräder hela rättsväsendet plus några till säkerhetsorganisationer. Det är ju tiotusentals medarbetare. Men om Ulf berättar här att den här scenen vi såg från videon är mer eller mindre vardag, ja, då händer det ju dagligen. Det hotas åklagare ofta. Försäkringskassans tjänstemän när man kanske ställer fel frågor eller man inte vill betala ut för att det finns indikationer på annat, som vi såg på en tidigare föredragning här, utsätts för olika typer av ja, repressalier eller hot och så vidare. Så att det är en realitet idag. Hur och det jobbar har varit man med detta? Alltså, hur gör man för att inte, vad kallas det? Blir man korrupt eller blir man bara tyst? Eller vad kallas det om man inte ens, inte heller som tjänsteman vill göra någonting? Alltså det brukar man ju tala om en självcensur. Att man kanske undviker att fatta ett beslut du annars skulle gjort. Eller att du fattar ett beslut åt det hållet som den här personen önskar att du gör. Eller att man inte tar ett visst ärende, fimpar en förundersökning på felaktiga grunder och så vidare. Men det där vill jag vara extremt försiktig med att hävda att det är så. Det är ganska liten forskning, om jag tittar på Brå, som har tittat på just självcensursfrågorna. Men den lilla som finns, den pekar faktiskt på sätt och vis i en positiv riktning. Tjänstemannen i de här myndigheterna, den är generellt väldigt, väldigt lojal mot sitt uppdrag. Och det är väldigt hög, så att säga, det som går att mäta, så är man lojal mot uppdraget. Man fattar det där korrekta beslutet, trots att man får problem. Du får problem på jobbet med den där rättshaveristen eller vad det kan vara. Du kan få problem med ditt privatliv, att man så att säga blir trakasserad i din privata sfär. Men ändå tar man besluten. Det är liksom det vanliga. Naturligtvis finns det säkert sådana som väljer en annan väg eller tittar bort. Men det vanliga är en väldigt stark lojalitet mot uppdraget. Det som är varningsflaggan där, så vill jag säga, det är att man hellre överväger att sluta med det jobb man har. Istället för att, så att säga, maska på jobbet, så tar man och kliva av. För man vill vara lojal mot sitt uppdrag. Och det är positivt, men det är en farlig riktning. Alltså att de här frågorna kommer upp till ytan är jättebra. Vi måste prata om dem. Och är vi inte liksom duktiga på att mota Olle i grind, så kommer nog de här tendenserna som vi ser i resten av samhället också att kunna krypa in innanför myndigheterna. Och då är vi också där och tassar på demokratifrågorna, att myndighetsutövningen inte blir som den borde vara. Vi är inte där idag, långt ifrån, men vi måste ta det på allvar. Men du, alltså, vad kan man göra åt det? Alltså, hur jobbar ni för att resa flagg eller vad det heter? För att... Alltså, och då ska jag säga att det här hänger ju inte bara ihop med de utsatta områdena, utan den här typen av otillåten påverkan, det är ett liksom nationellt fenomen. Absolut. Och den har funnits i alla tider, ska vi också understryka. Och den forskning som har gjorts, den pekar väl på att den riktigt grova otillåtna påverkan, när vi pratar våld eller skadegörelse och så vidare, som är väldigt mätbar också, den har nog inte förändrats så himla mycket på sig 10-15 år, så länge man har mätt. Men på trakasseriområdet, det här mer subtila, där ser man en ökning. Och sen kan man alltid diskutera om det är på grund av en ökad rapporteringsbenägenhet, frågan har kommit på tapeten, toleransnivån kanske hos en viss generation sjunker och så vidare. Det kan man alltid diskutera, men helt klart att det är ett fenomen som finns. Och den leder ju också till en otrygghet. Och det är otryggheten som jag tycker är det som är mest oroväckande. En otrygg människa gör ett sämre jobb. Tänk dig åklagaren här som är förberedd inför förhandlingen efter att ha jobbat jättelång tid med att förbereda sig, och polisen har lagt ner tusentals utredningstimmar. Och sen får man det där obehagliga telefonsamtalet från någon anhörig till den misstänkte som
just det där med sambon som har fått en ny bil eller vad. Tankarna på annat håll och så kan man inte skärpa sig i rätten. Det är också farligt. Och det vi gör mot det, det är ju att vi försöker så gott det går rusta våra medarbetare med utbildning, säkerhetsmedvetenhet. Klassiska grejer handlar om bemötande etik. Att det finns jättemycket forskning som pekar på att om du i en situation där du möter en misstänkt eller en klient så går lite över gränsen, kanske trycker till den här människan lite extra och du har ju alla maktmedel som myndighetsutövare och kränker den personen, ja, då kommer den att svara. Så att hålla sig inom spelreglerna, bemöta någon på ett bra sätt, skilja på sak och person och så vidare och professionell i det, då kan man själv minska risken att eskalera en situation som inte behöver göra det. Vad betyder, hur gör man det i praktiken? Alltså, är det utbildning eller vad gör? Ja, det finns ju naturligtvis konflikthanteringsutbildningar man kan gå eller bemötande etik, hur man lämnar ett svårt besked till exempel. Det är viktiga saker. Men sen är det ju att det ska finnas riktiga hårda säkerhetsåtgärder också att ta till om det behövs. Och att ha en bra bottenplatta på varje myndighet där det finns en robusthet. Vad betyder det då, en bra bottenplatta? Jo, men säg att det finns en beredskapsorganisation dit du kan ringa om du har blivit hotad. Finns eller, det då? På de allra flesta så finns det mer eller mindre dygnet runt idag dit du kan ringa och få hjälp. Att det finns en färdig rutin. Exempel från Försäkringskassan. Det som är absolut mest växande där är problem med suicidhot. Att människor i telefon hotar, om du inte gör det här så tänker jag ta livet av mig. Alltså hundratals per år. Hur drabbar det mig liksom, som sitter och ska ta det där beslutet? Skicka den här människan i döden nu genom att trycka på den där knappen. Och hur ska man hantera det då? Så att ta fram rutiner för att kunna hantera de situationerna är jätteviktigt. Då. Och att medarbetarna får stöd när det händer. Både av sin närmaste chef, säkerhetsorganisation, HR-funktioner, krisstöd och så vidare. Och känna att man har sin arbetsgivare i ryggen. Det är deras arbetsmiljö. När man antingen på kontoret eller går ut på fältet ska känna att ja, men min arbetsgivare ger mig en schysst förebyggande åtgärder och händer någonting så kommer man bli omhändertagen. Det är jätteviktigt. Annars kommer man tappa den här kompassen för att alltså vara lojal mot uppdraget. Okej, det här hör ju till ditt jobb. Jag tänkte på dig, Henrik. Alltså hur mycket tid tar det av ditt arbete att hålla på och navigera rätt här? Alltså, det är svårt att säga att det tar så värst mycket tid. Det här som Carl pratar om är ju en realitet i allra högsta grad. Och det förhållningssätt man har som myndighetsutövare mot alla inblandade, vare sig målsägande eller tilltalade eller vittnen. Jag skriver helt under på att vi kan förebygga en del genom vårt förhållningssätt i det operativa arbetet. Jag skriver också under på, det är faktiskt så att det är ganska lätt att föreställa sig när man ser de här bilderna att det krävs rätt mycket mod i den polisiära myndighetsutövning som vi ser exempel på. Men det är ju lite samma typ av mod, eller kanske inte samma typ, men väl mod som krävs av handläggare på Försäkringskassan eller av åklagare och så också. Och det tror jag är viktigt att man, precis som Carl säger, känner att man har backning i sin egen organisation och bland kollegor hos sin närmsta chef. Och där kan man också konkret hantera. Alltså, har man en kultur där man vågar känna att men det här var obehagligt och ta det här målet. Jag hade den här tilltalade för några veckor sedan och han var rätt otrevlig. Okej, då lägger vi det där på en annan åklagare för att vi inte ska bli så personliga. Utan då kommer det bara en annan åklagare istället. Det är ett konkret exempel på hur man hanterar i stort och smått den här typen av problematik. Hur är det själv, alltså du personligen? Är det lätt att hitta dig på? Nej, både jag och min familj har skyddade personuppgifter. Och det är en produkt av mitt yrke och konkreta händelser. Konkreta händelser? Ja, alltså, det är inte ens förebyggande utan det är... Nej, det så är reaktivt. Ja, okay. Och det är ju inget, det behöver man inte överdramatisera, men det är klart att det är en negativ aspekt av jobbet. Men tyvärr hör det ibland till det paket man väljer när man väljer det här jobbet. Och det tror jag är viktigt att inte hymla med heller. Jag tänkte bjuda in publiken. Om ni har frågor att ställa till den eminenta panelen så snälla ni gör det. Det finns två, ja, här har vi en herre i vit pikétröja. Och sen där också. Så har vi en mikrofon här till att börja med. Jag tänkte innan du ställer din fråga så ska jag fråga Ansa. Så när du hör kompisarna här, kollegorna prata om, oj, där var något som trillade.
Vad är ditt intryck? För, alltså att säkerhetspolisen jobbar med hot, med säkerhetsanalyser och så vidare, det förstår man ju. Men när du hör hur det just tangerar det övriga samhället, tycker du, är vi på rätt väg? Alltså på det sättet att vi verkligen jobbar proaktivt? Ja, för först ska vi komma ihåg att säkerhetspolisen har ju ett väldigt, väldigt smalt uppdrag. Vi har ju lyxen att få fokusera på en viss typ av brottslighet och en viss typ av aktörer som till del i alla fall kan emanera ur de här situationerna som mina kollegor här pratar om. Lämnar man fält fritt, vissa områden fritt, så det rättsväsendet tar ett steg tillbaka om man så vill, så skapar det utrymme för andra typer av aktörer som säkerhetspolisen har att hantera. Jag tänker också att det handlar väldigt mycket om att bygga kunskap och förmedla kunskap så att medborgare har rätt förväntningar på rättsväsendet. Just utifrån det här perspektivet att bygga förtroende. Där finns det ju en del också att göra. Jag tänker på det jag sa innan här om att det finns en föreställning om att säkerhetspolisen är bättre och finare än polismyndigheten. Men att vi egentligen är två polismyndigheter som har olika uppdrag. Det där är ju en sak till exempel som jag tror kommer från amerikanska filmer. Mm. Där liksom inkompetenta lokalpoliser och så kommer FBI och så löser de uppgiften. Mm. Så fungerar det ju inte i Sverige. Nej. Jag tror också att det finns en stor okunskap om hur rättsprocesser ser ut i Sverige kontra amerikanska filmer exempelvis. Och därför så får man också en skev bild och orimliga förväntningar på oss. Vi kan ju inte förbjuda de här filmerna. Så att... Oh nej, men nej. Vi kan göra vad vi kan för att bidra med kunskap om hur det faktiskt förhåller sig. Utbildningar, det här är ju ett ypperligt tillfälle, hela Almedalskonceptet, att vi tillsammans, så. Rättsväsendet, pratar om de här sakerna. Jag tänkte på skolan också faktiskt. Absolut. Nu ska vi se, här har vi, ja, han i vit piqué. Hej. Hej, Fredrik Morenius heter jag. Jag är forskare och ordförande för partiet Borgerlig framtid i Stockholm. Vad sa du? Ordförande för partiet Borgerlig framtid i Stockholm, okay, som jag hoppas ni kommer få höra mer av framöver. Jag funderar lite på, när man hör den här panelen och studerar data och så vidare, jag gör det en del, så är det ju ganska tydligt att utvecklingen generellt sett går åt fel håll och att vi behöver kraftfullare åtgärder så att säga för att komma till rätta med problemen. Mm. Och som representant för parti och så vidare så är det intressant med lagrummet givetvis. Så frågan är då, finns det fog för att man ska på allvar ska börja diskutera alltså lagändringar som kanske i någon mån inskränker på vårt liberala samhälle för att problemen nu är så allvarliga helt enkelt? Ja, då tänkte jag, jag fyller på den frågan. Det finns ju ett förslag just nu om att man ska införa undantagstillstånd i de så kallade prioriterade områden vid behov och så vidare. Ulf, vad säger du? Ja, nej, det tror jag inte att vi är på den nivån just nu. Det har jag väldigt svårt att se. Vi har förmåga, om det skulle eskalera, och ta hand om en problematik där vi visat tidigare. Jag tror att vi ska lägga fokuset i vardagen, i det vardagsarbetet vi gör tillsammans, och jobba vidare på den delen. Sen vara beredda att gå upp med muskler om det behövs på olika sätt. Men vi kan inte börja i den änden, för det tror jag vore förödande för atmosfär, förtroende och annat. Jag tror inte det är det man börjar som det ser ut just nu. Alltså, jag tänkte också fråga så här. Nu pratar vi väldigt öppet om det som sker. Är det så att vi liksom återigen målar upp en värre bild än vad som egentligen är? En risk finns ju naturligtvis, men eftersom han här menar att ja, vi går åt fel håll så att säga. En viss fog för det kan det nog finnas i, alltså vad man ju inte helt sällan möter som åklagare i ärenden i rätten som inte är så värst allvarliga brott. Det är alltså återigen tonårsföräldern som är jätteorolig för att barnet ska komma, 17-åringen ska komma och vittna på en stöld och i princip tror att det kommer att innebära att det står män i västa med text på rusar motorcyklarna utanför vår dörr. Och där gäller det ju faktiskt genom kontakten med de personerna förmedla att okej, vi tar din rädsla på allvar, men vi ska inte måla fan på väggen allt för mycket heller. Ja, då har vi de där amerikanska filmerna igen som kanske spökar. Där vill jag nog instämma att det finns en liknande trend, tror vi oss
säkerhetschefer känna av i våra myndigheter. Att medarbetare är kanske ganska många fall mer rädda än vad man borde vara. Att den bilden man bombarderas från i media inte stämmer i just det här fallet. Och det handlar om organiserade kriminella, extrema miljöer, de här resande terrorfrågorna och så vidare. Där man kanske när man går in i ett ärende som handläggare har en föreställning som inte är med, liksom, med verkligheten överensstämmande. Att det finns en stor skillnad mellan en slags faktisk reell hotbild och den upplevda hotbilden. Och där har vi som arbetsgivare och myndighets, alltså, säkerhetsfunktioner en viktig roll att försöka balansera ner den här bilden till en lagom nivå. Precis, den upplevda hotbilden ska ju inte förminskas heller. Nej, men man måste ta hand om den. Ja. Men kanske med information få den att minska. Okay. Den oron är äkta, men hotet kanske inte är det. Och det måste man med kommunikation försöka bemöta på ett bra sätt. Jag ser att Ansa nickar som inte har mikrofonen. Sen vet jag att Ulf vill säga någonting och sen har vi en herre där som vill ha. Nej, men ett komplement bara till frågan som ställdes. Ja. Så kan man väl säga så här att det är viktigt att se verkligheten som den är och inte vara naiv i det här egentligen. Men det är också, och det ska vi göra, men det är också viktigt att lyssna på de som bor och verkar i området. Och vad ser man där och vad vill man där? Och då är det på den inslagna linjen som vi är nu. Vi ökar vår bemanning, vi ökar vår förmåga. Vi försöker att säkerställa tryggheten till att börja med. Det är det man vill. Vi intensifierar samverkansdelarna och går vidare där. Och är sen beredda att gå på ytterligare om det finns behov egentligen. Så det är väl den linjen vi driver just nu. Jag har lärt mig av Brå att man börjar med det som är synligt. Man tar itu med de problemen som verkligen gör verkan så att säga, direkt med ögat så att säga. Ta ner brottsligheten. Ansa. Jag tänkte bara haka på det med upplevd hotbild och balansen mellan att ropa vargen kommer och vara saklig och kanske få kritik för att vara lite naiv och ignorera problemet. Den här balansen håller vi på och diskuterar varje dag såklart. Men jag tänker också på när vi pratar om på Säkerhetspolisen vilka grupperingar och vilka miljöer som utgör det största hotet. Varje gång vi pratar om olika aktörer så är vi också medvetna om att vi bygger deras skrämselkapital. Det bygger deras varumärke om vi så vill. Mm. Det vill säga att de här aktörerna behöver inte begå brott för att påverka samhället. Det här är ju också allvarligt. Vi är också väldigt medvetna om just den biten, vad Säkerhetspolisen bidrar till när det gäller varumärkesbyggande. Att just Säkerhetspolisen utmålar en viss organisation som det största hotet. Hur påverkar det aktören? Och jag tänker också på det här med integritet när jag hör det här med mer övervakning, mer kontroll, mer rapportering och så vidare. Det här är ju en fråga om just integritet, om balans. Vilken typ av demokratiskt samhälle vi vill ha. Vilken typ av säkerhetspolis vi vill ha i ett öppet demokratiskt samhälle. Vi kommer sannolikt aldrig kunna skydda oss helt eller garantera att aldrig någonting sker. Om vi inte har ett otroligt starkt övervakningssamhälle. Och frågan är, vill vi ha det? Är vi beredda att offra det öppna demokratiska samhället för att kunna garantera trygghet i varenda liten detalj. Jag tror du brukar hänvisa till Karin Boye, va? Ja, jag gjorde det tidigare idag. Jag tror att det är Karin Boye som har skrivit den här boken om Kallocain. Den är ganska gammal, men det är inte det samhället som jag tänker att vi vill ha. Nej. Okej. Kristoffer, jag kom från Karlskrona. Det finns ett känt citat som heter "Politik är att vilja". Jag saknar egentligen domstolsväsendet här, för där upplever jag att vi har ett stort problem. Att poliserna kämpar, åklagarna kämpar tillsammans, plockar in buset som sen släpper ut dem efter 2-3 månader. Du kan misshandla någon grovt och sen blir du utsläppt snabbt utan att hända någonting. Skulle du mot all förmodan ha ihjäl en varg så åker du in på 8 år. Vi har ett problem här idag. Vi har den högsta polischefen som tar fram ett armband och bjuder på kaffe. Okej, men vad är frågan? Jag kommer till frågan. Ja, gör det. Frågan är så här. Varför använder vi inte de maktmedel vi har möjlighet till? Vi har ju både fotbojor, vi har möjlighet att plocka in buset. Varför släpper vi ut dem när vi har de möjligheterna att skydda? Vi måste skydda medborgarna. Ja, tack. Nu har vi ju inte Domstolsverket här, höll jag på att säga. Men är det någon som... Jag kan väl bara kommentera. Ja. Alltså,
Minimistraffet för grov misshandel är 1 års fängelse, och mig veteligen har ingen dömt till 8 års fängelse för att skjuta en varg. Väl till fängelse. Det gäller också att vara lite balanserad i de här problemställningen. Och det är ett problem att vi inte har domstolar med, men det är nog enligt min syn en lite förenklad men inte helt ovanlig bild som du som frågeställare ger sken av, som jag ser det. Samhället reagerar visst mot brott. Sen är det en politisk fråga hur starkt man ska reagera, och det är inte min roll som åklagare och myndighetsutövare, och har jag inte någon större uppfattning om det, i alla fall inte i offentlighetens ljus. Tack. Ulf. Nej, men om man ska vara lite självkritisk som företrädare för Polismyndigheten, så kan man väl säga just lagstiftningsfrågorna tror jag att vi skulle kunna ligga mer på framkant, samla upp, driva dem hårdare egentligen och visa på behov. Vi hade ett möte med våra nordiska kamrater i huvudstäderna, och jag upplevde att man på flera håll där hade nått stor framgång, till exempel när det gällde vapenlagstiftning eller när det gällde förverkande av bilar, fordon och annat som man behöver ha i metodiken för att komma åt den grova brottsligheten. Och det funderar vi på nu, hur vi ska liksom vässa den där delen så vi ska kunna förse lagstiftaren och politikerna med underlag för att göra ändringar som kan vara nödvändiga för att komma åt brottsligheten i den här delen. Ja, jag tänkte alltså i brottsligheten i stort. Nu tillsätter ju regeringen en samordnare mot eller för brottsförebyggande, kan man säga. Hur ser man från Brås sida på detta? Att man tillsätter en samordnare? Ja. Ja, men det är givetvis bra. Vi har föreslagit det. Ni har föreslagit det. Men alltså, vad förväntar ni er av detta? En sak som vi förväntar oss av det är att man jobbar i andra änden än den här lagstiftningsänden, att man faktiskt jobbar förebyggande. Och att man lyfter den frågan på agendan högre i till exempel kommuner. För att om vi nu har utsatta områden där det händer sådana här saker som vi såg på filmen, så måste vi ju vända på alla stenar för att hitta lösningar. Det kan vara lagstiftningsväg, det kan vara repressiva åtgärder, men vi måste också hitta alla tänkbara sätt för att arbeta förebyggande. Mm. Och kommunen har ju mycket mer egentligen som man kan göra förebyggande än vad polisen har. Kommunen måste lyfta den här frågan på dagordningen. Nu vet jag att just utsatta områden som har varit det under en längre tid, de har det högt på dagordningen, ja, därför de har haft det som ett problem. Mm. Men även andra kommuner som måste förstå att jobba kunskapsbaserat och i samverkan och långsiktigt är någonting som man måste hålla på med hela tiden och inte bara ta upp när det kommer lite små pengapåsar uppifrån nationellt håll för olika insatser här, utan det är någonting som man måste bedriva hela tiden. Och jag hoppas att den här nationella samordnaren kan höja blicken. Ja, precis. Mm, tack. Du, ska vi se. Vi har jag tillåter en fråga till, sen kan ju diskussionen fortsätta efter att vi är klara. Varsågod. Hej. Peppe heter jag. Jag är chef för Fryshuset i Husby. Tack för en riktigt bra panelsamtal. Det jag saknar här, det är kriminalvården. De finns med på lappen där, eller på bilden, men jag ser inte dem i panelen. Du, i nästa seminarium som börjar 15:00, då är kriminalvården med. Ja, jag kanske hänger på den också. Men du kanske har en fråga ändå. Men frågan, alltså, det jag tänker när jag hör det här, det är det här, det spelar ingen roll egentligen vad polisen gör eller vad åklagaren gör. För att det buset som vi såg på tv, de straffen de här grabbarna åker på, det är inte så här 10 års volter eller 8 år för varje grejer. Alltså det är kanske 1 eller 2 år. Sen kommer de tillbaka till samma ställe och stampar. Så vad händer när myndigheterna har dem? Alltså, polisen lägger ju hur mycket resurser som helst på att bura in folk. De måste spana och hålla på. Det kostar massan pengar. Men vad händer när de är på insidan? Okay. För de kommer ändå komma ut och stampa tillbaka på i Tensta eller Husby och så vidare. Så det är det som fattas här. Jag förstår. Okej, det är klart att det är en del av rättskedjan. Ja, men Karin vill säga någonting. Sen behöver vi avrunda här. Jag tycker att det är en bra poäng, och jag tycker att kriminalvården i högre utsträckning ska ingå i den lokala samverkan som sker tillsammans med polisen. Det finns ju sådana lokala samverkansöverenskommelser, och på vissa håll så ingår faktiskt kriminalvården där, så att man kan förbereda frigivning och så på ett bättre sätt, göra individuella handlingsplaner som i princip kan sättas
igång och arbetas med redan under häktestiden. Så jag tycker att kriminalvården i högre utsträckning borde involveras i det lokala samverkansarbetet, och jag tror att det kan vara... Då föreslår vi detta till när generaldirektören från Tullverket kom. Tack ska du ha. Eller vad säger kriminalvården? Nu skulle jag vilja, bara för att avsluta och avrunda här, vi har knappt 5 minuter. Alltså vad är era bästa tips eller förslag på hur ska man motverka det tysta samhället? Jag förstår att det är en stor fråga, men ändå, ni har ju varit inne på det. Vad ska jag börja med dig, Carl? Om jag har min säkerhetschefs hatt på, så är det ju fortsätta jobba med dem, alltså skapa en robusthet hos myndigheterna så att vi vågar och orkar trots de här påfrestningarna att kämpa på, helt enkelt. Och där finns det saker vi kan förbättra med att bli bättre på riskbedömningar och sätta in rätt åtgärd och kommunicera våra riskbedömningar exempelvis. Men om jag tar av mig hatten och pratar lite mer allmänt, så tror jag på alltså närvaron i de här utsatta områdena. A och O. Fortsätt öka närvaron, finnas på plats med uthållighet under lång tid. Det här vänder man inte på ett halvår, utan det är generationstid man måste vända. Uthållighet, och inte vika för de problemen som man står inför. Och det gäller hela samhället, alltså rättskedjan i all respekt, men det är bredden som behövs med näringslivet, det kommunala, alla samhällsservicedelar, arbetstillfällen. Tar man bort det så kan vi ha hur mycket poliser och rättsmaskineri som helst, men vi kan inte bara sätta plåster på en sjukdom, vi måste bota den. Okej, tack. Ansa? Jag tror utifrån säkerhetspolisens perspektiv, som är då som sagt väldigt, väldigt smalt i det här, så tänker jag också att inte bara fokusera på de absolut grövsta brotten. Också titta på den här lågmälda brottsligheten, det här som kanske inte heller är brott. Så jag tänker på den här upplevda hotbilden nu. De här hoten, trakasserierna som påverkar demokratin i förlängningen. Jag tänker både det värnande, demokrativärnandet och det skyddande demokratiska perspektivet här. Men så att säga, vems ansvar är det då att fånga detta? Vårt gemensamma ansvar, skulle jag vilja säga. Det kanske är lite tråkigt och lite fluffigt svar, men det är ju verkligen det. Samverkan mellan alla samhällets goda krafter behövs ju för att komma till rätta med detta. Det var mer konkret. Carl? Henrik. Nej, Henrik. Ja. Nej, det räcker. Ni har samma frisyr, det är det som är jobbigt. Eller brist på frisyr. Jag tror att, och det är ju rätt självklart att jag lägger an åklagarperspektivet, att fortsätta och se till att göra allt vad vi kan för att lagföra brott i de här områdena är viktigt. Och då skulle jag, för att återanknyta lite till frågeställningarna, det kan ju vara så att tuffare straffskalor för brott och så kan vara nog så viktiga, men jag har faktiskt två konkreta önskemål när det gäller lagstiftning för att kunna lagföra brott i den här typen av svåra situationer. Och det ena, det gäller förutsättningarna för inhämtning av bevis på nätet. Alltså, det är en jättesvår fråga som går lite... Det krockar lite med vår traditionella syn på territorialitet och så som vi har i samhället. Det är en del. Den andra delen är, och det är en stor uppgift i så fall, det är att, och det pratas ju om rätt mycket, att se över vår rättsordning, se över rättegångsbalken. Alltså, det är ju på det sättet att idag så är man i princip inte bunden av de uppgifter som lämnas under en förundersökning. Och det är på väldigt annorlunda sätt i många andra länder. Och det där tror jag att det finns en hel del och göra i vår lagstiftning för att förbättra förutsättningar för lagföringar i den här typen av svåra situationer. Alltså det där sista förstår jag, men det tidigare, vad menar du? Bara kort. Ja, men alltså, inte bara i stora hackingärenden, barnpornografi härver, utan i ett vanligt olaga hot, en vanlig misshandel i Rinkeby, så är det ju ofta så att viktig bevisning, den finns på Snapchat, på Facebook, på Instagram. Det får man inte använda? Eller vad jo, då? Men det är jättesvårt ofta att komma åt den typen av information. Och det här har ju en, i allra högsta grad internationell aspekt för att kunna underlätta
underlätta det här. Men det här är en, tycker jag, en otroligt viktig fråga. Är det kompetens eller lagen som krävs? Det är både och. Men det krävs förändrade förutsättningar, förändrad lagstiftning, överenskommelser internationellt, överenskommelser med de globala aktörer som jag menar också har ett globalt ansvar i det här avseendet. Tack Henrik. Karin? Ja, man kan ju roa sig med att hitta på nya namn på saker för att det ska låta fräscht och lite kul i ett sånt här sammanhang. Men nu har samverkan redan sagts, så jag vill ändå slå ett slag för det. Och att vi har ju liksom samhället inrättat i stuprörsfunktioner så här, och det tycker vi nog är hyfsat bra. Det är därför vi inte överger det. Men när vi hänger hängrännor så att säga för att få till samverkan, så måste styrningen i stuprören vara med på det. Det så är det alltså, för att få till samverkan. Det kan inte bara vara så att aktiva lite lägre tjänstemän ägnar sig åt samverkan utan att få mandatet att verkligen jobba med det. Det tycker jag är, det måste vi få till liksom. Annars så får vi börja bryta upp stuprören, och det kanske inte är så poppis. Kort nu, för att vi måste sluta. Då säger jag, då kör vi floskeltoppen här. Då är det långsiktigt och uthålligt och baserat på kunskap. Det är väl inte så dumt. Ulf, du får slutordet. Ja, det absolut viktigaste för oss det är att bryta stenkastning och skjutningar, kan man säga. Upprätthålla ordning och säkerhet. Fortsätta med det jobbet vi nu ligger emot. Det tycker jag är det absolut mest angelägna. När tror du att vi får se något resultat, att det börjar sjunka och börjar försvinna? Jag tycker vi ser resultat. Jag tror vi också under hösten här kan se de första vara på plats och förstärka den organisation vi redan har. Så det ser vi fram emot. Tack för det. Jag tackar publiken, inte minst för att ni var här och lyssnade och deltog. Och så ni naturligtvis, en applåd. Tack.